Ingenting annat finns just nu. Inga andra böcker har någonsin skrivit, utan nu ska den här berättelsen börja. Och då dricker du ibland 12 centiliter stark sprit. Ja, det är det. Varje dag? Varje dag. Ja, det är så förfärligt. Nej, absolut inte. Tvärtom. Ja. Nej, inte tvärtom heller. Nej. Det är varken bra eller dåligt. Men jag undrar varför. Du säger att för att du skriver bättre, och det här tycker jag är intressant. Mm. Alkohol fungerar som en sorts tändvätska på fantasi och ovilja att arbeta. Så du dricker inte när du skriver till exempel? Nej, aldrig. Det går inte. Va? Det blir bara jättekonstigt. Va? Jag vet, riktigt dåliga författare, de brukar ju kröka då för att få inspiration. Och så skriver de ju också helt obegripliga böcker.